Alla säger att du ska följa din dröm, men ingen säger hur många murar du måste klättra över. Skulle du tro mig om jag sa att det fanns en bok som kan inspirera dig att våga? Jag hade också tvekat, för jag vet hur det är att växa upp i våra områden. Vi är fett driftiga, men vi tror inte på oss själva. När jag var liten trodde jag inte att det fanns något annat för mig än mina föräldrars väskbutik. När mina svenska vänner åkte hem från dagis följde jag med till torget där mina föräldrar stod i minusgrader och sålde väskor. För ett tag sedan träffade jag Kärre från Tensta. Varje gång han öppnar sin mun, jag garva ihjäl. Vill han bli fotbollsspelare? Rappare? Han vill plugga. Han vill bli komiker. Ey shit, vilken sjuk snubbe. Jag måste ju skriva en bok om han. Yani, om vi inte ser folk drömma, hur ska vi själva tro att vi kan lyckas? Kärre, garva, bli inspirerad och tagga första personen du tänker jag måste läsa den.